Fenesta i Adar. Om vi tar roten ur av båda. Oj. Så har vi x är lika med positiv negativ. Vi vet att vi har negativ 9 där. Negativ 9 är negativ 1. Multiplicerar med 9 betyder det. Och sen har vi 9 multiplicerar med i upphöjt till 2. Så har vi x är lika med positiv negativ 3 i betyder det. Så har vi x av 1 är lika med 3 i. X av 2 är negativ 3 i. B. Om vi dividerar allt med 4 så får vi s upphöjt till 2. Och därmed 3 är lika med 8. Så tar vi båda led med 3. Nej, inte 8. Förlåt. Det ska vara 2. Så får vi s upphöjt till 2 är lika med negativ 1. Så har vi, om vi tar roten ur av båda, så har vi s är lika med positiv negativ roten ur i upphöjt till 2, negativ i upphöjt till 2, så s är lika med positiv 1, positiv negativ 1. Så s1 är lika med 1, s2 är lika med negativ 1.